Vad är det som händer på Brodgatan? Möbler flyttar sig och dörrar öppnas och stängs dag och natttid. Vem är det som leker med nystan i trapphuset? Och vem eller vad är det som går i trädgården om nätterna? De bådes nerver sätts på mycket hårda prov. En sen kväll när en av hyresgästerna är på väg hem. Då möts han utav ett garnnystan som kommer farande nedför trappan. Han har sett det lite då och då och försökt sparka till det, men han har misslyckats. Men den här gången så får han in en full träff. Han skulle aldrig ha sparkat på det här garnhusandet. Han låg sjuk i dagar och efteråt så flyttade han skyndsamt härifrån.